Hallå där allihopa som följer kanalen Livet på utanför scenen. Och idag är vi på Elmia 2025 husvagn- och husbilsmässa är vi. Vi är här vid bara en dag, så ni som har tittat på våra filmer från Elmia, ni kanske känner igen att det blev många filmer. Men den här gången så tror jag att jag kanske bara lyckas på de här få timmarna jag är här uppe över dagen lyckas konstruera en film. Och jag tänker bara skrapa lite grann på ytan. Titta lite grann, vad är nytt? Vad är det för nya märken som har kommit? Vad är det för nya innovationer, tankar och idéer som har kommit på de gamla husmärkestillverkarna helt enkelt. Så att det blir lite skrapning lite på ytan och så får vi se var vi landar för någonstans helt enkelt. Så häng med i den här filmen där vi gör ett litet dyk ner i Elmia husvagn- och husbilsmässan 2025. Vi får väl göra som så att vi börjar i Frankias monter. Och här har vi då en helt nyhet från Frankia. En halvintegrerad bil, 4,5-tonnare. Den här är helt ny och dessutom är detta en prototypmodell, så den har inte kommit ut på marknaden än, men man kan förboka den. Den heter, lika bra kolla det, Noctra 7,6L. Och den kan då fås både med chassi från Mercedes och med Fiat. Som du ser, prototyp. Så att den här är ju inte riktigt exakt så som den kommer att se när den kommer ut i handeln sen ju. Vi ska se, dubbelgång med förvaring, unikt panoramafönster. Vi kan ta och titta på det medan, för det är ganska mycket folk inne i den. Vi börjar ute. Garaget har ingen kant. Det är ganska fiffigt ju. Och det är ett ganska stort förvaring. Men det som är lite unikt, det är ett stort panoramafönster här bak. Lite tråkigt att man inte kan öppna det. Det har varit lite extra lyx ju. Men vi ska gå in och titta inne och se hur det ser ut där inne. Det är lite mycket folk här inne nu. Det är ju ändå en fredag. Vi smiter in. Som sagt, vad det är ju en prototyp, så den är ju inte riktigt exakt så som den kommer att se ut när den väl kommer på plats i butiken. Här har vi förardelen. Här vid så kan man då dra ut denna, ja nu har jag inte händer för det, för jag håller i allting, men man ska då alltså kunna dra ut denna härifrån. Det här skygstödet, och så kan du svänga hela det här sätet, så får du alltså 2 stycken sittplatser. Och tvn sitter där. Och taksäng, jajamän det är det, och den är här uppe. Gömd väldigt högt upp i taket, så att jag går ju raklång. Men den nackdelen är att den går ju över dörren lite grann, vilket jag tycker är lite knas. Och det här är en Mercedes. Mycket trevlig. Vi ska ta oss tillbaka också och titta där bak, så får ni se panoramafönstret. Här kommer vi då bak och här ser ni det stora panoramafönstret. Att det är lite innovativt, lite fräckt. Och sen så vi lyfter en liten kudde och här vi då kan man bädda ut till en hel bädd, dubbelsäng. Och den här, istället för en trappa så har man den här trappan här som man kan köra med, så det blir ingen stege utan det blir liksom rails. Och likaså i golvet här, det här var lite spännande. Vi kan ta oss ner. I golvet här så är det lådorna som nås från sidoluckorna. Så att man kommer alltså åt dem med här inifrån. Ja. Kylskåp självklart. Inga konstigheter. Men ett väldigt stort frysfack. Det är betydligt större än vad man själv är van vid. Ja, det är en ny innovativ grej från Frankia. Som sagt var. Men ingen ugn. Men man kan inte få allt i en sån här maskin. Vi har tagit vidare in till Kartagos monter. Inte sådär jättemycket nyheter, mer än att kanske den här var den lättviktaren 3,5-tonnaren C2 Tourer som var väl lite stora nyheter när man satsar på lite lättare bilar för det ska funka i att köra i Europa.
Jag har ett bra stort lastutrymme. 350 kilo står det där. Och den här heter då C2 Tourer 134 KB med Mercedes chassi. Vi tar oss in. Högt insteg som det brukar vara i Kartago. En L-soffa, Mercedes chassi. Jäkligt trevligt. Snygg klädsel. Självklart taksäng också. Och tvn. Det här var kreativt. Gud vad kreativt det var. Man stänger in. Tvn är skyddad när man inte använder den. Köket blir nästan som en liten plåtis. Vad har vi mer här? Här har vi då en långbäddar. Har vi här har vi ett kylskåp. Frysfack. Oj, vilken stor toalettdörr. Och där vi tar. Den går inte riktigt, klickar inte riktigt i, eller det kanske den gör om man gör så. Jo då. Vrider man och låser så gör det. Toalett och dusch är samma. Men just att den 3,5 tonnare upplevs väldigt, väldigt stor faktiskt. Mycket lullull. Som man sa Christer Glenning en gång i tiden. Och en nedsänkbar säng så att du kan även få en säng här då. Jaha, så det är många platser man kan sova i denna. Intressant. Intressant. Nyhet ifrån Kartago. Ja. Mycket trevlig. Lite annorlunda i sitt utförande. Och ny front har de fått också, berättade säljaren för mig. Så det ser lite mera snyggare, modernare ut. Trevligt. Vi har landat i Malibus i deras monter och ja, den här gången kommer jag faktiskt gå lite grann ifrån vad vi kanske är vana vid som har sett våra filmer när det gäller från Elmia. Och vi kommer faktiskt att plocka in en plåtis. För detta är deras nyhet, Malibus nyhet. De hade inte så mycket nyheter, en del har blivit fast i Düsseldorf på mässan som har varit där. Men det här är en helt ny nyhet som kan fås i 3 olika versioner. Och det var ju då en, ja, jag ska inte ge mig på, allting står ju på hemsidan. Men vi ska se vad den här heter. Den här heter Malibu Relax 640 LER. Bygger på ett Fiat chassi. Kan få som 3,5 tonnare och 4 tonnare. Och den bygger denna då modellen på Fiat. Den nya Fiat chassit. Mycket trevligt. Ett steg har vi här. Och det vet vi vad vi tycker om det. Ni som har tittat tidigare. Hopplöst, någonting att snubbla på. Och går vi bak. Klassiskt plåtis. Stuk på. Här är stora sängar. Förvaring uppe. Vi ska gå bak och titta hur det ser ut också. Det som var typiskt också var ju det att det är ingen dörr utan det är ett jalusi istället för toaletten med dusch och kombo toa. Så den här är helt ny. Och den fanns ju som sagt var i 3 olika modeller. Är detta. Och den exklusiva modellen som den heter, då kan man få den för under miljonen faktiskt. Vi ska ta oss bak och titta också. Så ser vi hur det brukar se ut på de här. De brukar vara compact living, men här var det väldigt stort utrymme för bagage. Gissningsvis är det här, om vi försöker få upp detta, så är detta för gasol för till och med dubbla tuber. Och här går det att göra om till soffa och grejer, gissar jag. Ja. Spännande. Detta här är då Malibus plåtis, deras nyhet för året. Vi har kommit in i nästa monter som jag har fått förklarat för mig. Etrusco ska det här heta. Det är något italiensk by är det här. En nyhet på mässan som jag aldrig sett förut. Det är lillebror till Laika. Är det. Och de har ju en halvintegrerad historia som var ett väldigt förmånligt pris. Denna modellen vi ska gå in i nu heter T6,9 CBS.
Endast 841. Vi går in och tittar. Ljust och fint. Bygger på Fiat-chassi. Ett fönster här uppe längst fram. Och nu får väl jag göra Lenas jobb då genom att öppna luckor. Ja, stora luckor. Och ja, de slog inte igen. Ja, kan vara ett tips när man tittar på husbilar. Öppna och stäng luckorna så känner ni hur det känns. Här ska det nog vara plats för en tv skulle jag gissa. För det är lite ett uttag och grejer här. För det finns inte någon annanstans. Nej. Det är en face-to-face soffa med ett bord som går att fälla ut. Vi tar oss vidare. Och kylskåp med ett frysfack. Och långbäddar har vi här. Ganska högt är det att ta sig upp så man behöver stege. Och den här verkar som att den också går att bädda ut. Jajamän, det gör det. Och då behöver man en liten stege för att ta sig upp i sängen. Lite högt. Tar vi oss vidare in i badrummet så är det ett kombinerat toalett och dusch. Och den går ju inte att stänga på det sättet, nej. Utan allting man får kura ihop så här inne i badrummet. Ja. Trevliga luckor. Trevlig färg var det. Vi ska gå ut och titta. Jaha, tjena. Här ser jag en grej. Där finns ett steg upp till hytten. Det är ju mindre bra. Men det är ju vad jag tycker. Vi tar oss ut och tittar lite grann i garaget också. 6,9. Vi har ett garage på denna bilen. Och det var ett riktigt stort garage var det på denna husbilen. Jättestort faktiskt. Med lite lastöglar och lite grejer. Det hade de inte snålat med. Vi ska faktiskt ta och gå och titta på en Plåtis också som är också helt ny från detta märket. Vi har avstickare på Plåtis. Den här modellen finns i olika versioner. Detta här heter SV600SB Plåtis. Och oj gud vad jag gillar det interiören på detta, det svarta, vad snyggt det var. Fiat bygger på chassit då ja. Lite tång i mitten men det kanske funkar för 2 personer. Även här ett steg. Det är ju mindre bra kan jag tycka. Här har vi kombinerad toalett och alltihopa. Och här har vi en lucka. Ja. Känns lite mer robustare. Det som är intressant med den här framförallt är ju det att det är långbäddar. Och det ville säljaren trycka extra mycket på faktiskt för att det är väldigt sällan det är så stora bäddar. Så att vi tar oss bakåt och sen så kan man då bädda ner. Lite dumt att den här inte går att göra sig av med. Men ja, man bäddar då ner hela för att få en riktigt stor säng eller så lyfter man upp den. Och sen så har man då ett stort lastutrymme. Det finns en liten ögla här som man kan sätta fast den i så att den står och slår. Ja. Intressant faktiskt. Snygg interiör. Ljus och fräsch. Och ett nytt märke på mässan. Men de har ändå funnits på marknaden i 10 år. Men nytt för Sverige är det. Och de har fått lite fler återförsäljare runt om i Sverige. Annars trevlig bil. Vi hoppar raskt över till nästa tillverkare som är Hobby. Och här har vi någonting som är helt nytt. En helt nyhet är denna Prestige, tror jag bestämt att denna hette. Med en lastvikt på hela 1,2 ton. Vi smiter in. Så en helt ny modell är detta. Man har alltså bytt interiören. Så själva modellen som sådan är ju egentligen lik gamla Hobby. Men man har bytt interiören och tagit och sneglat på husvagnarna istället. Och sen så har man lyft in det i en husbil. Långbäddar. Och med mycket skåp. Ska du prova sängen eller? Ja. Och en kyl med frysfack. Så det är ingen 3,5 tonnare detta på något sätt. Ja, har vi lite luckor har vi där. Idag är det jag som öppnar luckor.
Lite jalusia. Vi tittar lite grann på toaletten också. En stor toalett med kombinerad dusch. Dinetten är en L-soffa med ett väldigt stort... Jaha, tjena, här ser jag första. Här är en kant och det är inte så kul. Men om jag lyfter lite på mattan här vid. Det var ett jäkla snyggt golv var det. Och den bygger på Fiat-chassit. Mycket trevlig. Stor för sin storlek upplever den. Verkligen stor. Vi tar oss en titt utanpå också. Och vill självklart då kika. Helt okej. Garage tycker jag. Prestige T. Ja, den heter då, för att få namnet på den så heter den då alltså T710 GE. Heter denna modellen. Nästan 1,2 miljoner. En helt ny husbil. Inte alls illa pinkat. Ja. Snygg var den med. Det måste jag säga. Vi har tagit oss till nästa monter. Och det är Kabe. Och Kabe presenterar någonting som för mig är väldigt nytt. Detta här är en Imperial i830R LGB. Modellen kanske inte är ny som sådan. Men den här har tvillinghjul, har denna. Kan man se innanför här. Och det som är intressant med den här är faktiskt att den här har bakhjulsdrift. I och för sig den kom redan förra året, men den är nyhet på själva mässan. Men vi tar oss in och tittar på den här kabeln. Den bygger på ett Mercedes-chassi. Och en L-soffa. Och vad trevligt med lite skinnhistoria. Taksäng har den också självklart. Alltså det luktar och lyser väldigt mycket kvalitet av Kabe generellt tycker jag. Och här har vi då ett litet skåp. Vad fiffigt det var. Man kan dra ut skåpen och ser man precis allting. Där kan man hänga jackorna. Och gissningsvis så har vi här har vi frysfack. Och kyl. Och ugnen. Lite högt för mig kanske. Ett elkök också. Mycket trevligt. TVn har de gömt bakom här. Då försvinner den. Fyndigt verkligen. Vi tar oss bakåt. Det här kommer Lena ha synpunkter på. Det här är genomskinliga duschdörrar. Men vi börjar längst bak. 2 långbäddar. Riktigt trevligt. Garderob också. Och här kan man då stänga in sig. Så. Jag vet inte riktigt varför den inte går in. Men ja. Och men det här var ju trevligt. Riktigt bra. Lite högt upp till toaletten kan jag tycka, men helt okej. Och sen är det ju de här. Är det så att man duschar och det är genomskinliga. Kan väl vara bra eller dåligt. Men kan man stänga in sig? Ja, det kan man. Med ett sånt här pappjalusi. Ja, det kan jag tycka är lite B för en sån dyr maskin som detta. Det kunde varit en trävägg istället. Hade kanske varit mycket, mycket bättre. Ja, Kabels nyhet, bakhjulsdrivet. Vi tar oss och tittar utanpå hur ser det ut. Gillar detta på Kabe att det är ett handtag att öppna och inte massa vrida på. Vilket stort bagageutrymme det var här. Mycket stort och mycket förvaring. Väldigt stort förvaringsutrymme. Och kassaskåpsstängning, typiskt Kabe. Och lite ny, vad jag förstod på säljaren så ska det vara lite ny interiör utanför, eller exteriör heter det. Hur man har gjort dem. På den här modellen så är det inte inlackade dekaler. Kabe har gått ifrån det, så det är ju vinyler idag, det är dekaler som sitter. Tidigare så satt ju de här inlackade, fanns i själva väggen. Men idag är det dekaler. Det är lite synd faktiskt.
För dekalerna de blir känsligare för sollyse och allting. Ska vi se om de har fixat luckorna på de här. Så ser luckorna ut på kabeln. De har också tittat lite grann på luckorna på hur de är designade för att de ska bli så smidiga som möjligt. Ja, men det är spännande med en ny innovation ifrån Kabe. Ja, Kabe har ju för övrigt den största montern, upplevs det som, här inne på mässområdet med alla varianter som bara kan tänkas finnas. Nästa monter vi har landat i är faktiskt Adria och det här blev ingen husbil, eller ja, husbil är det ju i och för sig, eller plåtis eller mittemellan. Här är någonting som är helt nytt och det här är fascinerande. Det här är en plåtis i första anblicken, men påminner väldigt mycket om en husbil också, men den är konstant fyrhjulsdriven med väldigt hög frigång. Det här är offroad så det stänker om att. Och dessutom har den aldepanna i sig. Vi ska se vad den heter, denna modellen. Den heter Super Twin MB600 SPB. Och här ser man ju också att den har ju ett vattenburet vattensystem från Alde i denna Mercedes-chassi. Vi börjar längst bak här. Här har vi ett väldigt stort bagageutrymme med väldigt mycket luckor. Det här är offroad så det stänker om att. Vi ska se om vi kan få en kik in också hur den ser ut. Svarta snygga, vi smiter förbi här. Ja, plåtig känsla är det ju självklart ju. Men väldigt ljudisolerat och väldigt ombonat. Kombinerad toalett och dusch med en slags jalusi. Här var trångt. Även för en person. Kylskåp med kombinerat frysfack. Den ser större ut på utsidan än vad den är på insidan faktiskt. Tittar vi då på linetten. 2 bältade platser. Snyggt med det här svarta läder. Och mycket trevligt. Alltså väldigt ombonad och väldigt ljudisolerad. Ett stort panoramafönster i taket här så man kan titta på stjärnorna. Ja. Men det här var ju en trevlig maskin ju. Det är en helt nyhet ifrån Adria. Om man ska ha plåtis, lite större, offroad. Denna frigången är ju helt otrolig. Ja, vilken hög frigång det är. Snyggt. Så det förslår. Det här är en nyhet ifrån Adria. Stort, väldigt stort. Det här är en Adria Matrix 670 SL. Känner igen, men det ska tydligen vara väldigt mycket nytt i den här. Mycket nytt lullull i den. Ljus och fin. Och Fiat chassi då. Och stort fönster. Och ganska brett emellan för att så laga mat och kunna passera. Och separat dusch och toa. Och långbäddar där man kan fälla upp nacken. Det var lite fiffigt. Frågan om det är manuellt eller om det är elektriskt. En liten skåp här, en liten hylla istället för att ha skåp på kanterna så har man en hylla. Det kan vara lite synd faktiskt. Man kanske har haft nytta av hyllan eller lådor istället, skåp. Toaletten är här, väl tilltagen. Och går då att stänga alena, det är det som är intressant. Nej, det här är då liksom ett tyg, ja. Och det går hela vägen ner, men det är tyg är det. Kunde man lika gärna haft en med trävägg. Och kan man då stänga, vi kan kolla. Det går att stänga så att man får sitt lilla utrymme, Lena dör. Den här var helt ny modell faktiskt, eller typ ny modell utifrån Adria för 2025. Vad tror du, Lena? Kan det vara någonting för oss? Eller är det fortfarande Frankia eller Supersonic som gäller?
Mm.